Det är lite lurviga kryp kan vara inne där. Va? Är du säker? Ja. Det är en labyrint i början där, så det är bara att dunka på in där och hämta den ledtråden. Annars du kan inte tveka. Du har bara 3,5 minut på dig. Är det några äckliga djur här? Va? Du ska hitta en liten dörr där sen. Ska jag leta efter nyckeln här eller vadå? Där är dörren. Du lägger in i den där lilla dörren där. Du lägger in i den lilla dörren. Nej, fy fan. Det är bara att gå in. Ledtrådarna sitter på magen på spindlarna. Nej, jag går. Nej. Går det grina? Kom igen nu. Är det ingen rutor i dig? Nej. Jag vet att du har lite fobi för spindlar. Du ska ta spindlarna. Gud. Det är bara att komma in. Du lär bara repa på nu om du ska hinna. Blir det mörkt sen då? Nej då, du hinner. Du har ett par minuter på dig. Börja plocka spindlar om du ska hinna. Nej, jag törs inte. Du får väl offra dig lite för laget. Fy fan! Kom igen! Pröva ta en nu. Vi håller tummarna! Han kommer att försöka flytta. Det sitter lappar på magen. Du måste läsa på lapparna. Det är vissa som är blanka och de är bara fel alltså. Shit. Du måste hitta en som det står någonting på. Du måste hitta en spindel. De lider med dig, säger de. Åh, fy fan! Åh, fy fan! Ta den då! Ta den då, Marie! Oj, det är bra.